Hej allesammans och välkommen till årets första testa massa nytt smink. Idag hade jag tänkt att vi skulle testa massor utav nytt smink. Och bland annat så är det grejer från By Terry. De har jag fått ifrån min kompis Louise. Lime Crime. Det här är en ögonskuggspalett. Och jag har inte testat Lime Crime på typ flera år. Eftersom jag inte stöttat dem. Alla skandaler och sånt som har varit runt det. Men nu när de har bytt ledning och sådär, så tänkte jag att jag skulle testa. Lite Pixi-produkter, det är lite Milani, det är lite Kiko, det är lite allt möjligt som jag tänkte att vi skulle testa idag. Så det ska bli skitkul. Alla produkter som jag använder som finns affiliate-länkar på kommer att vara länkade, men alla kommer att vara listade här nere. Jag har inte så mycket mer att säga egentligen. Tycker ni om den här typen av video, glöm inte bort att ge tummen upp. Från och med nu lägger jag upp 3 skönhetsrelaterade videor i veckan och eventuellt en vlogg eller 2. Så, men jag pratar mer om det i kommande videor. Nu kör vi helt enkelt igång tycker jag. Jag tänkte att vi skulle börja med ögonen idag, för att jag vet inte riktigt hur den här formeln funkar. Som sagt, det här är Lime Crimes födelsedagspalett. Och det här är en väldigt, väldigt färgglad palett som ni ser här i bild nu. Och jag är skittaggad på att testa den här. Jag har som sagt inte testat någonting från Lime Crime på många år. Så det ska bli jättekul. Jag gillar också att det är en ganska lagom storlek. Den är inte jättestor och den känns ganska tung och lyxig liksom. Och den här jag köpt på Look Fantastic. Alla länkar där nere kommer ju vara reklamlänkar, men de finns länkade där nere. Jag kommer börja med att prima mina ögon, och det här är inget first impression, men just nu håller jag på att testa ut det här. Det här är P. Louise Base och det här är i färgen 0.5 och den är lite ljus på mig, men jag tycker om den. Så jag ska bara lägga dit den och så kör vi paletten. Så, jag börjar med Sigma E25 och färgen 10 som är en orange färg. Oh, det är väldigt mycket kicka på den här, alltså väldigt. Ska se här om ni kan se. Halva pärnen slog upp liksom. Men det börjar jag ingenting, man får bara vara lite försiktigare. Oj. Väldigt pigmenterad. Väldigt pigmenterad, nästan lite neon orange liksom. Väldigt pudrig. Väldigt, väldigt fin orange, väldigt pigmenterad, men den blir typ som mörkare när man bländar dem, och de borstarna var helt rena, alltså fanns inget pigment kvar på borstarna. Och den är, ja jag vet fan, men jag ska se här, jag bländar med en helt ren som inte är någonting, se om jag kan få den lite mjukare. Det ser nog ganska galet ut hos er, men jag vet ju vad jag tänker, och det ser okej ut. Jag har inte så mycket att säga än att det blir lite fläckigt. När man bländar ut den, men inget superfarligt. Jag ska ändå göra ett cut crease så det är lugnt så. Jag går nu in tror jag på andra halvan med den gröna som heter Grass. Och då också med Sigma E25. Inte riktigt lika pudrig den gröna. Också väldigt pigmenterad. Men det är samma problem jag ser här nu, att den ser liksom jättepatchig ut. Ser inte så bra ut, man ska vara ärlig. Vi får se hur det ser ut när jag ändå ska göra cut creaset liksom. Jag tar samma borste, eller jag tar en ytterligare en ren borste, spelar ingen roll. Bara för att jag ska hålla färgerna isär. Det här är en Zoeva Luxe Soft Crease. Vi ska fortsätta testa skuggor, men för att det här inte ska bli alldeles för långt. Jag ska skära ut creaset bara så ska vi gå vidare. Så får vi se lite hur patchiga de här är. Det kanske inte spelar någon roll när själva cutet kommer liksom. Så, jag använder inte concealer som jag ska använda sen, för att jag vill att det ska bli ett första intryck på ansiktet. Hade jag gjort ansiktet först så hade jag ju antagligen använt den. Men jag använder ett cheat-tip som jag hatar men gillar cut creases. Nu ska jag gå in med det här, jag ska lämna det så att det blir ett negativt space tänkte jag. Om ni undrar vad det är jag gör. Jag kommer nog använda... Jag tar färgen som heter Lime Crime som är en skimrig grön typ. Och jävlar pigmenterad. Och jag kom på att jag har en spegel in här. Hoppas att ni ser någonting. Och nu då så lämnar jag ett litet sånt här space emellan då för att jag vill ha en negativ line. Och sedan så tar jag färgen Candles som är ett skimmer typ. Det är lite som en topper tycker jag. Och lägger på första halvan uppe på liksom. Ja just det, det kommer skapa lite dimension. Okej, så spontant första recap då när jag har använt dem så här då.
Ganska mycket fallout, men jag var heller ingen försiktig. Det är framförallt den här sista tjejen som jag la dit som är så lite som en topper typ. Det är framförallt den som smular, det är inget konstigt, det är en ganska smulig, liksom, sån typ av produkt brukar vara ganska smulig. De matta bländarna är inte perfekt, men nu är det ju fint, bländen är fin nu liksom. Så jag gillar det verkligen faktiskt. Men det var min första intryck på själva ögonskuggorna. Jag tänker att jag ska göra det andra ögat, jag ska slutföra det här ögat. Sen så visar jag en liten snutt när det är dags för fransar. Och sen fortsätter vi till ansiktet. Hallå! Nu har jag gjort det andra ögat precis som jag gjorde där. Och sedan lade jag till en eyeliner av orange. Och det gjorde jag med flamethrower, är det så? Ja, flamethrower från Jeffree Star. Så där har ni den looken. Men vi ska ju såklart fortsätta med ögonen, eller med hela ansiktet helt enkelt. Och ja, jag tror jag tar fransarna lite senare. Vi går vidare helt enkelt till ansiktet. Och som sagt, den här jäken här, jag har en jättestor, jag tror att det är en böld typ. Det är typ inte ens en finne, den är så stor. Jag måste nog color correcta den lite. Och det har jag ingen ingen ny produkt för jag brukar inte direkt color correcta, men jag har en grön color corrector. Men innan vi gör någonting sånt så tänker jag använda den här, och det är Pixi Skin Treatments Glotion Day Dew Brightening Lotion. Och det här är alltså en lotion som fungerar lite som en primer eller dagkräm, en lättare dagkräm. Som jag tänkte vi skulle använda. Som jag bara har hört bra saker om. Luktar typ gran, eller så. Alltså någonting naturligt liksom. Den är ganska tjock, inte lika rinnig eller vad man säger som till exempel Strobe Cream eller sådär från MAC, alltså som jag skulle säga är lite motsvarande den här produkten. Jättefin glöd än så länge tycker jag. Okej, så jag tycker man fick en jättefin glöd, den kändes bra. Den luktar väldigt gott, om än lite så här naturligt om man säger, men jag tycker om det. Jag kan tänka mig att det är någon typ utav naturlig lukt liksom, att man inte har tillsatt så mycket. Nästa steg är alltså Isadoras Active All Day Wear Makeup 24 Hours. Och det här är en Sweat och Humidity Proof Foundation. Alltså en väldigt, väldigt hållbar foundation. Jag älskar, och då menar jag älskar Isadoras cover up. Jag gillar också deras matta, även om jag inte är jättemycket för den matta looken. Så är foundationen i sig väldigt, väldigt bra. Jag tycker väldigt bra om Isadoras complexion produkter. Så det ska bli väldigt nice. Det här är samma typ av förpackning som Isadoras cover up på det. Det här med en plastflaska och en pump. Men förutom att den här är ny så ska jag också testa det här. Det här är Morphe's svamp och det här är deras, och gud, minns inte jag, contour sponge kanske inte, jag har förpackningen här ju. Jag spelade precis in en sån här liten snutt, ni vet. Highlight och contour beauty sponge. Och det här är alltså en sponge och den har två platta sidor. Det här är ju Jaclyn Hill som många andras favoriter. Jag är lite skeptisk, jag tycker att den är lite hård, bara så här första intrycket. Mycket mer rinnig än vad cover upen är. Den är lite mer mossig. Jag har bara hört bra saker om den här, så jag har höga förväntningar. Och så svampen. Wow. Som sagt, den där finnen i mitten där, den kan inte jag slå på så mycket. Satan vad ont den gör. Perfekt färg för mig. Färg 10 var en superbra match, och jag vet inte vad det är Isadoras foundations. Jag har 60 nude cover tror jag det är på Isadoras cover up, och den är också perfekt för mig. Så att jag antar att de är väldigt lika då. Nu får jag vara lite försiktig här nu då vid ögonsminkningen. Första intryck på svampen är, svampen är ganska hård, men den ser inte ut att ta in jättemycket produkt, den ligger lite på ytan. Den är ganska hård men den bouncear fint, och med den här foundationen så lägger det sig väldigt fint på huden. Så första intryck på både svampen och foundationen, kanon. Jag ska blanda ut klart den, men innan jag fortsätter så lägger jag ut jättelite foundation här nu. Jag drar ut den i ett streck bara. Så där ser ni att den ser ut. Jag är lite ljusare på händerna tror jag än i ansiktet. För att vi ska göra ett oxideringstest. Så när jag är färdig och har applicerat ut foundationen så ska vi se om den har blivit mörkare genom att spruta ut lite nytt bredvid. Okej, det där tog inte så jättelång tid, så jag väntar lite till med oxideringstestet så att den får andas lite mer. Foundationen känns superfint, den har täckt, jag hade inte behövt color correcta den här stackars finnen som är här. Gud, ser ni? Utan den här ser jätte, och då menar jag jättefin ut. Svampen, jättebra. Och jag vet att det är många som vill se Morphe fail alltså, och jag förstår det, jag har inte heller varit världens
mest så här poppis grej till Morphe, men alltså I like the sponge. Jag gillar verkligen formen av den också. Jag gillar verkligen, den här foundationen ser superfin ut på min hud. Jag tror jag tog lite mycket dock, jag hade nog kunnat tagit ett lite mindre, ni vet hur jag är. Cake it all on. Första intrycket på foundationen är alltså full poäng. Den här swatchen här har varit nu några minuter, så vi ska se, jag lägger lite bredvid. Som är fresh då, och så drar jag ut den. Jag tycker inte att den har oxiderat någonting. Inte någon, ja, kanske lite. Kanske lite, men väldigt lite. Alltså, minsta lilla oxideringen. Vi får väl se lite under den här videon om jag tycker att jag har blivit mörkare i ansiktet. Det tycker jag inte så här vid spontant första liksom. Sedan är det Kix Perfecting Concealer Soft Liquid and Satin Matte. Och den här är i färg 01. Jag är lite rädd att den här är, jag har inte swatchat den här på mig själv mer än i butik då. Och jag tror att den här kan vara lite mörk för mig. Jag ska bara få bort den här jävla plasten nu. Jag är rädd att den här kan se, ja, vara lite mörk för mig. Men vi kör igång. Jag är bra om den här. Det är alltså Perfecting Concealer. Ja, den är för mörk. Men vi... we'll make it work idag. Det är tråkigt när den mörkaste är... eller den ljusaste är för mörk för mig. Men jag vill testa den i alla fall och se hur den känns. Men jag bländar ut den så får vi se. Och jag tar den andra sidan nu då utav spongen. Concealern är jättefin, den blandar ut jättelätt, den ser ut, utan att ha satt den nu så ser det ut att ligga väldigt fint på huden, den var väldigt hög täckning, som sagt den är för mörk och det är okej, eller det är inte okej, men jag kan få den här att fungera liksom, och lite senare i år så kommer den kanske funka bättre. Svampen var kanon, även till concealer, du vet det här kommer rakt upp och sen här med min ögonskugga nu då, perfekt, men precis här inne liksom så, där fick jag kämpa, så där har jag nog gått, behövt gå in mitt finger. Jag tror inte rumpdelen, den är inte mjuk nog att squisha. Ja, kanske. Jo, ja, kanske. Men jag gillar den i alla fall. Jag kommer sätta mitt ansikte, det gör jag ju alltid, och det gör jag med Vichy Derma Blend. Det är min favorit just nu, den jag använder ganska mycket på senaste. För att jag tar inte in ett nytt puder också i det här, om jag ska få en liten bild av hur den är. Mitt ansikte kliar lite. Eller det gör inte ont någonstans, men det är liksom, det kittlas lite. Och det kan vara pixin, eller det kan vara foundation eller concealer, men det känns kanske nästan som att det är concealern. För att det är nog kanske mer på de ställen där jag har lagt det. Men hur som helst, jag sätter det här nu så får vi se hur det känns efter det. Så, nu har jag satt ner concealern. Och jag måste ha en liten spegel, känner jag, och titta riktigt nära nu vad jag tycker. Min bas ser allmänt ganska fin ut. Jag vet inte vad jag tycker om concealern. Det är lite svårt att bedöma den när jag ser ganska tydligt att den är ganska mycket mörkare än vad jag själv är. Ja, det känns okej, så jag tycker vi fortsätter. Men innan vi gör det så tänker jag att jag ska visa er vilka fransar som jag har valt idag. Och det är en helt ny som jag har fått utav min kompis Louise. Och hon har både en blogg och en Instagram och allt möjligt. Så jag kommer länka henne här nere, hon är fantastisk. Och det här är i alla fall Sweet Lashes Terry Terrific 3D. Och de här är ganska dramatiska men inte super. Och de tänkte att vi skulle testa idag. Och jag gör även klart under ögonskuggan. Det är ingenting som egentligen jag kommer lägga det gröna eller det orangea, vilket jag nu blir. Underbara för att få lite balans, men jag kommer inte göra någonting speciellt så att ni vet det. Så vi kör på de här då, och det är helt enkelt ett par fransar från Sweet Lashes i samarbete med By Terry. Så let's put them on. Så nu är ögonen klara, jag passade också på att lägga lite Daring, nej vad heter den här, förlåt, Likeable Mood ifrån Linda Hallberg Cosmetics i min vattenlinje. Den syns inte super mycket nu för att jag la bara lite, för att jag började bli lite irriterad av allt petande i ögonen. Men fransarna är jättefina. Inte superdramatiska, jag gillar ju superdramatiska fransar, och de här är inte det, men de är jättefina liksom. Lätta att sätta på, de känns inte på och så. Så att verkligen superbra fransar tycker jag, från Sweet. Nu ska vi se vad vi ska göra härnäst. Nu är det lite dags för ansiktet, och jag tror att vi börjar med lite contour slash bronzer. Och det här är 3 Step to Sculpt ifrån NYX, och jag kommer inte använda den skimriga, vad heter det?
den skimriga highlighten, för jag har en annan highlighter. Men jag ska börja med att ta den här matta highlighten och se om jag kan, om jag kan highlighta lite med den. Eftersom min concealer var så mörk förut. Jo, men det kunde jag absolut göra. Jag lägger lite på alla mina highlighting spots. Sedan går jag in i en av mina favoritborstar. Det här är Sandstones Powder Vegan. Och det är en perfekt bronzer brush. Och jag tänker ta lite ut den här skulptsidan nu då. Och göra just det. Och jag ska vara väldigt försiktig, för att hur jag än gör så kommer det se smutsigt ut över den här, om den här finnen eller vad man säger. Fan, nu är det för något. Böld. Och jag lägger då alltså ganska lite. Det här var en väldigt fin färg som sculpting shape på mig. Oj, jävlar vad pigmenterad den var. Och jag ska ändå ha håret nere sen, så det behöver inte vara perfekt. Men jag vill ha lite shape till mitt ansikte. Åh jävlar, kolla vad jag gjorde. Oops. Den här var jättefin. Den kontorade, tänkte jag säga. Men den här lite fuskkontoren som jag körde nu. Superfint, den har verkligen skulpterat mitt ansikte. Jag har ju verkligen fått lite ny liv. Sen är den ju inte jättefin här, och det är inte så konstigt eftersom jag har en stor uppbuckning i jävla ansiktet liksom. Men super super fin tycker jag. Amazing, amazing. Jag tror att jag har samma borste till nästa produkt. Och nästa produkt är ifrån Milani, och det är deras Coral Cove Powder Blush. Och nu är kanske inte den här färgen perfekt. Jag hade kanske inte valt den här till de här ögonen. Åh jävlar vad pigmenterad. Slår av lite på handen också. Men lite blush ska vi väl ändå ha. Jag har ju testat extremt lite ifrån Milani, och det har ni bett om. Så jag har lovat mig själv att jag ska testa lite mer nu kommande året. Jävlar vad pigmenterad den var. Men den var fin. Jättefin tycker jag. Mitt ansikte ser superfriskt ut tycker jag. Vad tycker ni? Och sista steget på ansiktet egentligen är highlighter. Och jag har två stycken olika, och båda är ifrån Kiko Milano. Och det här är deras Sparkling Holiday Metallic Highlighter. Och jag har dem i Dream of Desert Rose och Painted Gold. Och det är alltså 1 och 2. Och Fredrik köpte dem här till mig när han var nere i vårt hus i Spanien. Och då köpte han dem här till mig och tyckte att de var så fina. Så att jag så. Och jag vet inte riktigt vilken jag ska använda. Jag hade tänkt att använda Desert of Rose. Men jag tror kanske att den guldiga passar lite bättre till ändamålet. Alltså till den här looken, vad tror ni? Ska vi se, jag ska bara hålla upp dem lite. Ja, båda funkar nog kanske. Jag kanske blandar, jag blandar nog. Jag tar lite av båda. De är ganska pudriga, alltså de är så fina. Nu kör vi. Okej. Inget superglow. Jag tar den lite ljusare och ser om det är för att den mörka är för mörk. Nej då, här börjar den. Ooh, beautiful. Okej, inget jätteglow. Det är inte så att det är så här. Wow. Men många gillar ju det här lite mer nertonade. Och det gör jag också typ numera när jag är på typ jobbet och så. Jag gillar dem verkligen ihop. Och jättefina, lätt att arbeta med, lite pudriga, väldigt fina. Jag gillar att de inte är för bulkiga, de här tar inte hur mycket plats som helst. De är fina, I like them, a lot. Good job, Kiko. Nu ska jag testa By Terry Twist on Lip. Och det här är i färgen 7, Latte och Toffee. Och som ni ser så är ju det här en tvådelad läppprodukt. Och jag tror att tanken är att det ska liksom vara som en duo, att det blir lite ljusare intill och lite mörkare uttill. Så det är så jag tänker att jag testar den först, så får vi se hur den känns. Så jag tar den mörkare utåt och det ljusare inåt. Okej, den ljusare delen syns inte här. Okej, första applikation. Det är ganska sloppy. För att den är ganska svår när den är den här formen som den är. Men det är ju ett krämläppstift, så att det är ganska lätt att fixa till. Så jag har inte så mycket att säga till om. Den var svår att använda. Jag förstår inte grejen med det här dubbelgreja. Jag kanske använder det här som ett vanligt läppstift bara så, och så blandar ihop färgerna. Det tror jag den skulle bli jättefin för själva färgen i sig är verkligen en favorit hos mig. Så. Men ja, jag ska zooma ut det lite.
lite och sen avslutar vi den här videon helt enkelt. Och där är jag egentligen färdig. Så vad tycker jag om alla grejer jag testade idag? Jag tycker att mer eller mindre allting var bra, vilket jag typ alltid gör. Första intryck är lite tricky givetvis, det får man inte glömma bort. Ögonsuspaletten är inte det bästa jag har testat, men jag kommer att använda den igen. Läppfärgen, lite knepig att använda. Och concealern alldeles för mörk. Foundationen ser svinfin ut, till och med på berget här. Och jag gillar det här jättemycket, jag tycker looken blev cool också. Fransarna är också super fina, men lite för mesiga för mig, jag gillar mer drama än så. Men annars så tycker jag att det här blev riktigt fint, så vad tycker ni, vilken utav de här grejerna vill ni testa? Eller har ni testat någonting, har ni en annan åsikt om någon av produkterna? Jag hoppas att ni gillade den här videon, om du gjorde det, glöm inte bort att trycka tummen upp så blir jag jätteglad. Annars har jag inte så mycket mer att säga än att du får ha en superbra dag eller kväll eller natt eller morgon. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!